Varför tillåter ni en sån här demonstration mitt i Stockholm? Stort polispådrag på högerextremisters manifestation mitt i Stockholm. Det var stundtals kaotiskt i centrala Stockholm idag när omkring 500 manifesterande högerextremister möttes av motdemonstranter. De borde inte få tillstånd att demonstrera. Oavsett dag. Knallskott och flaskor kastades mot högerextremisterna. Varför tillåter ni en sån här demonstration mitt i Stockholm just sån här dag vid Nobelfestligheterna? Det är i stort sett omöjligt att säga nej till en demonstration. Vi lever i ett demokratiskt land. Vad tycker du om att polisen tillåter en sån här demonstration idag? Är det högerextrema som har... Ja, tyvärr har vi ju rätt att demonstrera, så även de måste få göra det. Det är olyckligt. Högerextrema grupper i Sverige har förändrats, men bara till ytan. Det konstaterar Säkerhetspolisen. Vit maktrörelsen till exempel har samma ideologi idag som för 20 år sedan och är ungefär lika många som då. Men enligt Säpo har de ändrat taktik. Vit maktmiljön för oss är de killar och tjejer som har visat sig begå brott för sin politiska övertygelses skull. Och vad har de för politiska övertygelse? De anser ju att det rådande statsskicket inte är legitimt. Men ytan har förändrats sedan dess. Vi kanske ser mindre av, vad ska jag säga, den traditionella skinnskallen idag. Vi ser också en skillnad när det gäller retoriken. Framförallt så har ju hotbilden blivit mer komplex. Miljön utgörs av både regelrätta organisationer men också av löst sammansatta nätverk, grupperingar och enskilda individer. Och det är klart, med tanke på att vårt uppdrag enbart gäller de brottsliga yttringarna, det vill säga vi bryr oss inte om vilka åsikter du har, hur extrema eller radikala de än må vara, så är det såklart ett dilemma att försöka förebygga politiskt motiverade brott från enskilda individer.